tror det ligger en hel del i att det har så väldigt bra balans inne. Sen ligger det lite i och med att man har hållit på länge med detta jobb, men jag gör ju lite grann det med. Jag har ju haft efter detta jobbet nu i 10 år och hållit på med det. Vaktmästarna på de andra idrottsplatserna i Laholms kommun häpnar över linjerna på Björkvallen. För även om man använder ett snöre som riktmärke så blir linjerna alltid lite krokiga. Vi behöver bara åka till grannbyn några kilometer bort så är skillnaden markant. Ja, Rune är faktiskt överlägsen i serien och året efter killarna har varit här från motståndarna, då är det alltid bättre på bortaplan, för då har de sett hur linjerna ser ut här. De har inte den balansen som man gör. Nej, det finns nog ingen vaktmästare i hela Sverige som har lika bra balans som Rune. Och nu är han kaxig. Efter en landskamp för ett tag sedan upptäckte han att hans linjer mycket väl håller internationell standard. Jag såg ju visa en bild i kvällsposten av nu en landskamp som när Sverige spelar mot Slovakien. Jag spelade en landskamp där nu för en tid sedan. Och då tittade jag där, det var mina linjer mycket bättre än vad de spelade den matchen. Det är inte roligt att förlora, men ska man förlora? Känns det bättre efteråt om man vet att linjerna har varit raka i alla fall? Ja, det gör det faktiskt. Man får en helt annan grundtrygghet, men både, det är både före och efter match faktiskt.